vänta. Men. Nu. Börja om. Nu ska jag redovisa min och Mys och Vilmas maskin som heter MN som står för modermaskin. Och här har vi ett helt vitt vanligt papper. Stoppar man in det i maskinen här och ett litet hål. Det är lite trögt nu går. Så har man en kamera här. Så sticker in fingret där så får man ta ett foto på sig själv. Oj. Ja. Sen får man skriva in här på tangentbordet vad man vill ha för kläder. Rosa, ludvig, kling, svarta. Så. Sen kommer det ut foto på mig. Det är den bilden man tog på kameran och så är det rödströmig klänning med svarta tights. Och så säger man så, tycker jag om dem? Så får man se här. Tycker jag om dem så trycker jag på K. Tycker jag inte om dem så trycker jag på fel. Så trycker jag på K. Och då? Vad var det för typ av knappar? Touch. Touch. Ja. Sen så har jag fått ett litet tekniskt problem. Bryt. Tagning. Så drar man i den här spaken. Fram Oj. och ut här. Men. Kläderna. Som jag hade på bilden. Wow.